Fjeton tio, graferna till ekohunderna i ett ekohundsystem är ritade i figuren, så ni ser här figuren där. Bestäm en lösning med hjälp av figuren. Kontrollera om din lösning i A är exakt eller approximativ. Jag har återskapat den här, som ni ser, den röda, röd linje och den blå linje. Och det är jättesvårt att se. Så kan det vara, om det är jättesvårt att se, kan det vara att det blir approximativ då. Så jag kan skriva 1,3 där och 1,5 där och 1,6 där. 1,3 där. Men om ni ser här, jag ska försöka och jag kan göra dem till större. Ser ni att det är lite 1,2 kanske och 1,7 kanske där. Om vi tittar, jag ska göra ännu mer, så ser ni ännu bättre där. Alltså det före 1,5 i alla fall. Det är nästan mellan 1 och 1,5 och precis ovanför 1,5 där på y-värde. Men om jag prickar den så ser jag att det är 1,2 x och 1,6 r. Så om ni har svarat 1,3, då är det approximativ. Och 1,6, 1,3 och 1,6, det är det approximativ. Eller 1,2, 1,7, det är approximativ. Men om ni har svarat 1,2, 1,6, då får ni exakt lösning. Som ni ser här i den här GeoGebra-grafen som jag har gjort. Det är den som är bra med GeoGebra. Sätter man i den och man kan ändra ännu mer så det är lättare att se till exempel. Man kan ändra den här. Jag tycker att det är smidigt.